Ja, Sverigedemokraterna har gjort ett bra val och en glad Jimmy Åkesson poserade igår med partiets EU-parlamentariker. Där har vi de båda två som nu får åka till Bryssel. Och en av dessa personer finns här i Agendas studio. Jag säger välkommen till Kristina Winberg. Tack så mycket. Jag åker inte hem från Bryssel förrän jag fått tillbaka Sveriges självbestämmande, sa du i valrörelsen. Mm. Hur ska du göra för att nå detta mål? Ja, det handlar ju om att omförhandla om avtalet, just med att omförhandla om ett mer mellanstatligt samarbete. Vi vill ju få tillbaka mer själv... Vilket avtal menar du då? Ja, medlemsavtalet då, som vi tecknade då 1994. Det vill vi ju omförhandla då. När vi tecknade det 1994 så var det ju mer ett mellanstatligt samarbete. Vi har ju sett hur det har utvecklats under de här 20 åren, hur mer och mer makt har flyttats just till EU. Mm. Hur ska du få till en omförhandling? Ja, det får man ju se till att få till. För jag menar, vi ser ju Storbritannien har ju gått ut och sagt att de vill omförhandla. Holland. Det är ju parlamentet. Ja, men kan de omförhandla så kan ju vi. Men EU-parlamentet har ju ingen beslutande rätt i den frågan. Nej, det går ju hela vägen både från EU-parlamentet till regeringen och sen tillbaka. Så kan Storbritannien och Holland få till en omförhandling så kan ju vi få det. Men då måste du väl ha stöd i ja, det riksdagen kan... för det? Ja, men det kan jag ju få också. Men när du säger så här att jag ska se till att Sverige får tillbaka sitt självbestämmande så kan man få intrycket att du har möjlighet att åstadkomma det som EU-parlamentariker. Men det kan du ju inte. Ja, men jag kan ju se till att kan flera omförhandla så kan väl vi omförhandla. Jag kan i alla fall göra mitt bästa för att få till en omförhandling. Men just parlamentet, EU har ju inte det inflytandet. Ja, men det går ju via regeringen sen så att jag måste ju kunna säga att jag vill få till en omförhandling. Allt går ju att omförhandla. Ja. Högerextrema nationella fronten blev ju största parti i Frankrike. Hur reagerar du på det? Ja, jag har inte tänkt på deras. Jag har ju varit glad nu för vårt valresultat. När nyheten kom igår så blev det jubel på valvakan, Sverigedemokraternas valvaka. Där var du där? Var det jubel? Jubel, ja. Alltså, ja, det hörde inte jag. Däremot när UKIP, när de presenterade deras valresultat så hörde jag att det var jubel. Ja, det är många som berättar om att det var jubel där när Nationella frontens framryckning presenterades. Du jublade inte? Nej, jag hörde inte ens att det var någonting om det. Så att det vet jag inte var du fått det ifrån. Ja, det kommer från olika håll. Journalister som var där som har berättat. Ja, det kanske finns på film då så att ni kan visa dem. Ja, jag kan inte visa det här. Men det finns många journalister. Tidningars telegrambyrå till exempel. Jag hörde inte i alla fall någonting om det. Däremot så hörde jag när UKIPs resultat kom att det var någon som applåderade. Mm. Det är ju oklart vilken grupp som SD kommer tillhöra i EU-parlamentet. Men skulle det kunna bli så att ni sätter er i samma grupp som Nationella fronten? Vi har ju inte bestämt än. Vi måste ju förhandla nu och prata med andra partier om hur det ser ut. Och jag kan lova det att ni kommer inom snar framtid få reda på hur vi ska ta ställning till detta. Så att i dagsläget kan jag inte säga någonting om det. Men kan du utesluta eller kan du säga vad som är tänkbart när det gäller Nationella fronten? Nej, men vi måste ju se här på de olika hur de grupperas och så vidare. Så att du kommer få ett besked inom det snaraste. Men du säger inte nej till Nationella fronten? Jag säger inte någonting för vi måste prata med olika politiska partierna. Hur ser du på det partiet? Ja, jag tycker inte att jag behöver ha någon personlig ställningstagande just till dem utan att ni ska få besked inom det snaraste. För några dagar sedan så sa Nationella frontens grundare Jean-Marie Le Pen att sjukdomen Ebola som sprids i Afrika skulle vara en lösning på den demografiska explosionen i världen. Ja, är det så att någon har sagt så är det ju väldigt tragiskt. Det håller du inte med om eller du skriver inte under absolut på absolut inte. Jag tycker det är väldigt tragiskt om någon har sagt så. Och jag kan tänka så här, vi ska ju lämna besked och vi ska tala om för er när vi har tagit ställning. Men jag förstår inte varför det är så intressant. För jag menar, titta på Vänsterpartiet. De sitter med partier som förespråkar hammaren och skäraren. Och Miljöpartiet samarbetar med drogliberaler. Men nu frågar jag dig här, tror du inte att det är intressant för människor att veta vilket sällskap ni hamnar i? Vänsterpartiet har ju fått sådana frågor under hela valrörelsen. Men frågar jag dig. Jo, men när vi inte vet vilken grupp som kommer bildas så kan vi inte ge besked om det förrän vi vet hur det kommer bildas. Men det finns inga grupper som ni säger, där vill vi inte vara. Dem vill vi inte förknippas. Ja, det är ju federalister vill vi absolut inte samarbeta med. Vi är ju ett EU-kritiskt parti. Så det är det värsta? Ja, det är det värsta. Jag vet ju inte exakt vilka partier. Vi får ju titta nu. Vi har ju hållit på här nu och diskuterat. Och vi fick ju resultaterna först i natt här så att vi måste ju få titta på det. Vissa partier har ju kommit in och vissa har åkt ut så att vi måste ju se helheten nu. Men förstår jag det rätt då att det är tänkbart att sitta i en grupp med ett parti
som talar om Ebola som en lösning på den demografiska explosionen, men inte att sitta med federalister. Alltså det är värre med federalister. Det sa jag väl inte? Jag tycker det var jättetragiskt sagt. Sa att om någon har sagt så om Ebola tycker jag det är fruktansvärt tragiskt och illa sagt. Jo, men jag frågar ju dig om ni utesluter att sitta med nationella fronten. Ja, men jag säger ju till dig, ni ska få besked alldeles inom det snaraste. Vi håller på att diskutera och jag vill inte gå ut med någonting för vi sitter just och diskuterar om de olika partierna. Så att ni kommer alldeles strax få veta. Ja, då sätter vi punkt där. Tack för att du